vinna lite pengar i det här spelet. För att du vet, vi är ganska fattiga, så du vet, vinna lite pengar. Så vi, så här, du vet, skulle kanske typ behöva så här, köra lite själva typ så här kanske. Alltså, vadå, ni tycker jag är dålig alltså? Men det är bara, det funkar. Nej, det sa inte, men vi ska... Så fucking dålig, Elias. Oli, det funkar med trios. Vi kör mycket bättre på duos än vi kör på trios. Ja, trios är fucked up alltså. Och vi kör arena och det här går fan, alltså det här går så fucking dåligt. Mm, för att... Ja, men det är bara för att vi kör inte bra tillsammans helt enkelt. Det är inget annat. Vi ser inte att jag är så bra på pickaxa noobs alltså. Jag är bra på att döda dem med vapen. Det är exakt det de säger, att jag är dålig. Det är exakt det de säger, att jag är dålig. Ja. Godnatt.